sen 2009 har det gjorts mer än 50 studier på bara hjärnan och hur på tittande eh, påverkar hjärnan. Mm. Och då har man funnit vissa, lite olika saker. Eh, och de starkaste studierna det har varit de där man har verkligen gått in och magnetröntgat hjärnan. Gjort en magnetröntgen, för att se hur hjärnan i alltså, realtid påverkas när människor, man har 40 människor i olika testrum. Mm och eh, testat dem medan de tittar på porr och röntgat deras hjärnor och sett hur effekterna blir. Man har sett jättemycket saker. och Bland annat de sakerna man har sett, man har sett att eh, människans förmåga till viljekraft och beslutsfattande förminskas efter en tid när man tittar på porr. Det vill säga att man blir, ens vilja till att göra vissa saker blir svagare. Och Det här ser ju själv... Alltså, när man har frågat vissa som har tittat och försökt lämna porren, de säger själva att jag var väldigt lat jag var jag hade en förmåga att skjuta upp saker och ting. Ja. Och när de slutar titta på porr så har de funnit sig själva vara mycket mer produktiva. mycket mer så här, Vissa har tagit utbildningar, vissa har tagit företag. Saker och ting som de aldrig skulle kunna föreställa sig göra när de var beroende av porr. Om vi kan Exakt. säga nu beroende. Ja. Men, ja, ja, vi kommer använda den. Ja, jag kommer ja, använda ja. den. För att jag personligen är ganska övertygad om att det är ett beroende. och, oavsett, och, och Det finns mycket belägg för det bland forskare. Folk själv ser ju det. Folk själva ah, ser ju det. Att det var så beroende. De, de, så det är så som det största beviset. Och alla som har problem ser ju det. Mm. De har problem med det här beroendet. Mm. Det är typ bland de vanligaste frågorna jag får där folk vill ha hjälp. Det är så? Det är vanligt? Alltså, folk ja, har det upp... här är bland topp toppfrågorna Där folk vill ha hjälp hjälp mm. bort från, från eh, att kolla på pornografi. Mm. Ja, så så har du det här också det här med dopaminet och Det är det som är egentligen lite av och nu är jag ingen expert, men det här är väldigt förenklat. Hjärnans ah. sätt att belöna sig själv. Belöningssystemet. Belöningssystem, ja. Pornografi gör det att det, producerar väldigt, det får hjärnan att producera väldigt mycket dopamin. alltså släpper mm. ut väldigt mycket dopamin. och Det här dopaminet kan, blir något som gör att som man har sett, som forskare har sett, gör en beroende av en viss sak. Och det är lite det här med nervbanor och så vidare. Jag kommer inte gå in på det, för att ett, jag är ingen neurolog. Är ah. Men när man läser forskningen, och det fanns en jättebra forskare som eller inte forskare, men han släppte en bok som heter Your brain on porn. Mm. och Där har han samlat flertalet studier. Man kan gå in och läsa själv. Boken finns, ganska, äh, boken finns gratis på pdf. Okay. Och där går han alltså, han på ett detaljerat sätt pratar detaljerat om hur hjärnan blir när man tittar på porr, och då exakt. pratar han om de här sakerna med dopamin Att eh, man får ett beteende som blir väldigt svårt att sluta med och Det är det som egentligen är beroende. Och det är det det är, exakt. För att man pratar om dopamin när det gäller till exempel missbruk och sånt av narkotika också eh, och Man brukar nämna någonting som är eh, trappan mm. Det vill säga, du är det här är ditt status. Du är i mitten på den här trappan i vanliga fall. Det här är du när du är normal. Du tar en drog första gången. Vad händer? dopamin utsöndras, du blir glad, mm. du hamnar här uppe. Okej? Okay? Du har din rush, du är här uppe. Vad händer? Avtändning. Nu när du går ner, du går inte till vi ser, nivå 5 där du var innan du tog droger första gången. Du hamnar lite under. Och nästa gång du tar droger, du hamnar inte på 10, du hamnar på 9,8. Okay. din rush. Och när du sjunker nästa gång, du sjunker lite lägre. Mm. Och du måste ta mer och starkare för att du vill ha den här effekten som du hade första gången. Mm. Men du så. kommer inte nå upp dit. Och till slut har du dippat och din normalstatus blir här nere på ett. Så du måste ta droger bara för att komma upp där du brukade vara i normala alltså, fan fall. Fan jag lade, jag lade. Jag lade till nivå 5. Till nivå fem. Och du kan inte ta det du tog första gången. Nej, du måste ta en... mer, starkare. Därför hör man ju också folk som säger att de har haft ett porrmissbruk. Precis som med narkotika. Ingen, ingen började, vaknade upp en dag och sa jag ska börja med heroin. Nej. Mm. Typ, de flesta heroinister var sådana som sa jag ska aldrig ta heroin. Ja, jag ska aldrig bli en heroinist. Samma, jag såg en intervju med en, en, en före detta på porrmissbrukare. Han jobbar emot det här nu. Han är aktiv. Och Han säger att jag fann mig själv titta på saker som jag hade blivit äcklad av mm. några år tidigare. Och jag fann mig själv bli upphetsad av det. Han var inte homosexuell, han började kolla på homosexuella saker. Pornografiskt. Och den här länken, den här tweeten från hon som granskar pornografiskt material som du skickade var ju... Var så en toppvideo en vecka på en av de största pornografiska hemsidorna var i princip en kvinna som blev torterad. Vi alltså. mm, mm. ska inte ens gå in på vad hon utsattes för i den här texten som det stod, men hon blev torterad. Det hade varit något som kanske någon åtalas för och hamnar i fängelse för om det hade skett. Liksom, utanför den där branschen. Så det är utan tvekan, folk börjar ju inte med att titta på mm. sådana grejer. Utan det är, något, för att det är ett beroende, du måste stegra upp det hela tiden. Nej, men de nämner forskare att vi heter det. Det är den effekt som knark, heroin och kokain och de mm. här sakerna ger det utnyttjar, eller det går via samma nervceller, samma belöningssystem som sex. Exakt. Så, de använder samma, så De använder samma vägar, om man kan Aha. säga så. Nervbanor. Och det här gör att det som gör heroin och kokain så beroendeframkallande är att det triggar igång typ mest basala driv, och det är sex. Exakt. Och har du äh, pornografi, har du ett klick bort, är det väldigt lätt, säger de. Och jag tror det var en holländsk studie som sa att en av de mest beroende, framkallande, framkallande sakerna på internet idag, det är pornografi. Just för att det, det, det verkligen tappar in. Det, det går in på människans mest basala driv. Det, ja. Eller en av män, människans mest basala driv, och det är sex.